kanonväder. Ja, här bor mina föräldrar. Ja. Ska vi se dem inne? Ja, det kan vi göra. Ja, vi knallar in en sväng. Det där med att träffa föräldrar första gången, det är ju aldrig roligt. Man vill ju såklart visa sig från sin bästa sida. Och när man vill det och anstränger sig, så blir det ju alltid tvärtom. Hallå, hallå! Någon hemma? Hallå! Hallå! Hur är läget? Hej! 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 Kommer du? Ja, med tjejer! Hej! Vad spännande! Det kändes bra att få presentera mina föräldrar för tjejerna. Har ni typ med fika? Ska vi sitta här? Ja, det är klart. Jättegärna. Är morsan hemma, då är kaffekannan alltid på gång. Det brukar inte ta många minuter. Och då fika, jag brukar alltid finnas i frysen. Häller du upp saft, Claes? Ja, det fixar jag. Jaha, hur har ni haft det då när ni har varit här? Jag skiter på bra, tycker jag, på gården. Ja. Vi har kommit bra överens, liksom. Vi har roligt tillsammans. Så... Var ni inte på dans här om kvällen också? Jo, det var ja. Vi rockade billigt ja. Hur dansar han? Nej, jag tyckte du skötte det jättebra. Ja. Claes föräldrar var ju två stycken fantastiskt trevliga personer. Jätteroliga, gästfria, välkomnande. Jag tror att både jag och Sanna kände oss jättevälkomna där. Vad jobbar du med? Jag har två jobb. Jag jobbar på dagarna som konsumentrådgivare. Och sysslar med hund- och kattfoder och hjälper ägarna med vad de ska ge sina hundar att äta. Och sen på kvällarna så har jag ett eget företag och driver en liten dansskola. Så då är jag danslärare. Jag har ju småbarn. Och sen har jag gått lite som snickarlärling. Bara lite sådär för skojs skull. Man fick ju känslan av att de har ett väldigt harmoniskt och kärleksfullt hem. De mår ju väldigt fint och det syns att de bryr sig om varandra. Nu måste ni berätta, hur var Claes som barn? Han var väldigt lugn och metodisk på ett sätt. Väldigt intresserad av att skruva och mickla med allting. Nej, han var nog ett ganska snällt och lugnt barn. Claes, han har ju varit helt fantastisk, tycker jag. Han har helt enkelt varit en perfekt son. Som jag är mycket stolt över. Ja, Claes, har du bekantat dig med dina kvinnor nu? Ja, vi har haft jätteroligt. Ja, har ni det? Ja, ja. Jag tänkte... Är det svåra val du står inför nu? Ja, det är två jättebra tjejer. Ja, de är ju jättetrevliga. Ja. Bägge två, så jag förstår att det blir inte helt lätt för dig. Nej. Man får tänka lite praktiskt. Ja, inte bara praktiskt. Nej, men alltså inte, nej, jag glömde inte att det är praktiskt. Det är känslor ja, men alltså liksom, man måste tänka på framtiden, menar jag. Ja. Ja, de var ju jättetrevliga, båda två. Så det är ett par toppen tjejer. Så jag förstår att Claes har lite klurigt nu. Men det är ju två jättefina tjejer, så jag tror det. Det blir bra. Ja, det ser bra ut också. Ja, absolut. Ja, det är bara plus i kanten, men ändå gör de ju det. Ja, jag hoppas ju att han kanske kan passa på att gifta sig här i kyrkan här i Jämtir. Jag hoppas det leder till äktenskap.